Ärade pristagare, mina damer och herrar och förstås skogsvänner. Ja, skogen är viktigt för Sverige. Det bör vi kanske ha förstått efter den här eftermiddagen. Och den är en del av vår historia och av vår framtid. Skogsindustrin står idag för ungefär 10% av svensk industris totala sysselsättning och även export och omsättning och förädlingsvärde. Det är imponerande. I skogen finns det dessutom delar av lösningen på de pågående klimatförändringarna. Och det tycker i alla fall jag. Det är alltså en fantastisk resurs vi talar om. Och dessutom en förnybar sådan. Men det gäller att använda det klokt. Det är därför det är så viktigt med forskning, innovation och utveckling. Så att skogsråvaran används på ett sätt som är både effektivt, ansvarsfullt och långsiktigt hållbart. Sverige och svensk skogsindustri har unika förutsättningar att vara med och driva utvecklingen framåt. Här i vårt land finns både naturresurser, skickliga innovatörer och en stark vilja att leda omställningen till ett fossilfritt samhälle. Idag uppmärksammar vi några personer som på olika sätt bidrar just till detta. Så det är en stor glädje för mig att strax dela ut greve Carl Bernhards skogspris, Guldkvisten, kompetensutvecklingspriset från Gunnar Sundblads forskningsfond samt Young Research Award 2021. Och ni som mottar dessa priser har alla på olika sätt bidragit till att just lyfta fram skogens betydelse för Sverige och att utveckla den svenska skogsnäringen. Till er ber jag att få framföra mina varmaste gratulationer och lycka till. Tack! Detta, då ska jag be att få in från Föreningen Skogen Johan Larsson som är generalsekreterare och som representant från Skogsindustrierna, vår nytillträdde styrelseordförande och tillika vd för SCA, Ulf Larsson. Ni kommer att hjälpa till här vid prisutdelningen och jag tycker vi börjar på en gång. Och då är det dags att dela ut det första priset, greve Carl Bernadotte skogspris. Greve Carl Bernadotte skogspris är en utmärkelse som delas ut av Föreningen Skogen och går till en person som gjort det svenska skogsbruket utomordentliga tjänster. Priset har delats ut sedan 1952, vilket innebär att det i år är 70 år sedan det första priset delades ut. Greve Carl Bernadotte skogspris går till Linda Eriksson, Skogsindustrierna. Med motiveringen, ett framsynt skogsbruk tar form mellan skördare och reservatsskyltar i samspel mellan brukande och bevarande. Men bakom denna balans ligger kontinuerliga kunskapsflöden och dialoger i hela samhället. Linda Eriksson på branschorganisationerna Skogsindustrierna är involverad i de flesta av de processerna som rör den svenska politiken kring skogsbruk och råvaruförsörjning från skogen. Med djup kunskap, respekt för olika perspektiv och ett sakligt lugn reder hon ut sambanden mellan ekologiskt, ekonomiskt och socialt hållbara vägar framåt för samhället. I det arbetet har hon blivit respekterad representant för skogsnäringen.
Linda Eriksson lämnar ett viktigt bidrag i de många samhällsprocesser som leder mot en hållbar skogspolitik. Dela ut guldkvisten. Guldkvisten. Föreningen Skogens styrelse delar årligen ut guldkvistar till personer som på det nationella planet gjort värdefulla insatser för skog och skogsbruk i enlighet med föreningen Skogens ändamål och inriktning. Guldkvisten kommunikation går till Björn Lyngfeldt, Skogen i skolan. Det sista barnet i skogen. Med den titeln beskriver författaren och journalisten Rickard Lov framtiden ifall dagens urbanisering får fortsätta ostört bland de unga. En av de viktigaste personerna för att motverka denna dystopi är Björn Lyngfeldt. I årtionden har han gått i spetsen för skogen i skolan. Det är en samverkan mellan skogssektorn och skolan där skogen används som klassrum i alla ämnen. På skogens villkor öppnar verksamheten elevernas ögon för skogens möjligheter. Som fritidsmiljö, förnybar resurs och framtida arbetsplats i det hållbara samhället. Utan Björn hade många av dessa unga troligen suttit fast i en hopplös bild av världen som ett självgående urbant maskineri baserat på jordens ändliga resurser. Björn Lyngfeldt har som en samlande kraft gjort en avgörande insats för att motverka de svenska barnens mentala urbanisering. Så fint, då kör vi vidare med den andra guldkvisten. Guldkvisten kommunikation går till Anna-Lena Axelsson, SLU. I en tid med ökande välstånd, växande global befolkning och tilltagande krav på rättvis fördelning blir samhällsproblemen allt komplexare. Som en reaktion söker sig många enkla svar. Inte sällan offras respekten för verkligheten, faktologi också i skogsdebatten. Som ett bålverk mot den utvecklingen står Anna-Lena Axelsson, forskare på Sveriges lantbruksuniversitet. Outtröttligt rör hon upp i en snårig debatt där tvärsäkra röster stundtals får stort genomslag, tack vare hög volym snarare än god analys. Med källkritik, generöst delande av relevant skogsforskning och den vänligt ställda frågan "Hur vet du det?" ger hon ett viktigt bidrag till en balanserad och initierad skogsdebatt. Anna-Lena Axelsson är en stark och viktig röst för fakta och kunskaper i en stundtals överhettad skogsdebatt. Anna-Lena. Man vet aldrig när vi får nya restriktioner. Det är bra, passa på. Och då har vi kommit till det tredje och sista guldkvisten. Guldkvisten skogsskötsel och mångfald går till Ove Martinsson, SLU. Gran, tall och björk är Sveriges vanligaste träd och basen i svensk skogsnäring. Men det finns ytterligare ett 30-tal träslag som inte bara hör till den svenska naturen utan även kan bidra till ett hållbart, fruktbart och intressant skogsbruk. Ove Martinsson har med stor passion genom många års forskning arbetat för träd som inte fått stort utrymme i det traditionella svenska skogsbruket, såsom lärkar, fågelbär och masurbjörk.
Han har tagit initiativ till etableringar av flera försöksodlingar och varit avgörande för grundaren av Svenska Lövträdföreningen. Hans arbete skapar ett ökat intresse för olika trädslag med deras skilda användningsområden och unika bidrag till den biologiska mångfalden. Ove Martinsson har lämnat viktiga bidrag till att de olika egenskaperna hos björk och mindre vanliga trädslag tas tillvara i skogsbruket. Till glädje för skogsbrukare, trävänner och den biologiska mångfalden. Ove Martinsson. Inga kramar. Då är det dags att dela ut kompetensutvecklingspriset från Gunnar Sundblads forskningsfond. Stiftelsen Gunnar Sundblads forskningsfond vill främja forskning och utveckling inom svensk massa- och pappersindustri. Det sker genom stöd inom ett brett fält av forskningsaktiviteter. Fonden vill särskilt bidra till nya insikter och produktkrav och produktmöjligheter. Stiftelsen Gunnar Sundblads forskningsfonds årliga kompetensutvecklingspris har delats ut sedan 2007. Målet är att främja utvecklingen av svenska massa- och pappersindustrins omvandling mot förbättrande och nya produkter och tjänster. Förslag som syftar till att skapa nytt kunnande, ny kompetens eller nya nätverk är kvalificerade. Mottagare av priset kan vara forskningsledare, forskare eller forskarstuderande med anknytning till lärosäte, institut eller företag i Sverige. Kompetensutvecklingspriset 2022 delas ut till Fredrik Poje, teknologe, doktor, RISE. Motivering. Fredrik Poje vill minska blekningsprocessernas klimatavtryck genom att minska både vatten- och kemikaliebehovet. Hans forskning har redan visat stor potential genom internationella projekt som nu ska appliceras på nordisk björk. Projektet kan stärka svensk skogsindustri och öka intresset för nordiska lövträd. Fredrik Poje. Och slutligen ännu ett pris från Gunnar Sundblads forskningsfond, Young Researchers Award. Priset Young Researchers Award delas ut av stiftelsen Gunnar Sundblads forskningsfond till en forskare som forskat i max 5 år efter avlagd doktorsexamen. Fonden vill med priset främja svensk massa- och pappersindustris utveckling, förnyelse och konkurrenskraft. Det är andra gången priset delas ut. Young Researchers Award 2022 tilldelas Björn Sjöstrand, teknologie doktor, Karlstads universitet. Motivering. Med sin forskning vill Björn Sjöstrand bygga upp ny kunskap om förhorning, ett område som ger skogsindustrin ökade möjligheter att förstå träfibens förändrade egenskaper vid torkning, vilket skapar grund för förbättrade produktegenskaper samt en mer cirkulär bioekonomi. Björn Sjöstrand. Jag tror att vi ska be alla pristagarna komma fram lite grann så att vi kan få en fin bild på er allihopa. Där står han fint, va? Ja, Fredrik. Så, varmt, varmt grattis allihopa.
jättekram till vissa av er. Då tänkte jag få upp lite hjälp här. Att vi ställer oss upp och ge ett fint arbete.